Dagens vinnare hittar vi i Önnesta, strax utanför Kristianstad. Och nu kan det faktiskt vara så att du känner igen dig. För vi var nämligen här för ganska exakt ett år sedan och delar ut vinster. Och nu är det alltså dags igen. Vi börjar med dig, Lars. Du vinner... Tack så mycket. 21 849 står det, och du har två lotter. Ja. Då får man dra två gånger. Oj, oj, oj. Tack så 43 698 kronor. Tack så mycket. Tack. Yvonne, du har en lott. Ja, jag har en lott. Varsågod och dra. Fantastiskt. Det är inte dåligt. Det är nämligen så att utöver dina 21 000 drygt har du också vunnit en Volkswagen ID4 elbil värd 608 799 spänn. Det är overkligt. Fantastiskt. Tjena. Hej. Du, det är så här att jag kommer från Postlotteriet. Vi är här och överraskar några vinnare. Vi åker runt med en hyrbil och vi har fått lite problem med den. Den står här utanför. Ja, vad grymt. Tack. Vi var här för något år sedan. Ja, det var här. Vann du? Jag får säga grattis till 238 000 kronor, lite drygt. Jag är ju inte liksom duktig på bilar och så, men nu kan vi bara kolla. Hur ska jag? Och här tror jag kommer några du känner. Du, ska vi se hur mycket du vinner den här gången. 21 849 spänn. Och du har några lotter. Vi är ju nästan klara, men det är ju så att Helena, du har ju också en lott. Tack så mycket. Ja. Tack, tack. Helena och Tommy, stort grattis till att ha vunnit tillsammans. Ungefär 284 000 kronor. Tack så mycket. Hej då. Ja, tack. Hej då.